en stor häst i utveckling och börjar ganska intensivt och det var en del energi i början och när man behöver energi sen så fattas han lite och återigen så det krävs lite utbildning på hästen uppsuttet i framtiden så det kommer att kunna utnyttja hästens positiva egenskaper på ett annat sätt. Den har en god balans och hoppvilja, en god ryggverkan. Jag skulle vilja säga att han väntade sig lite mer noggrant för dagen med den här återigen när det var så mycket energi i början så saknas det lite på slutet. Vi tror att den är en häst som går att utveckla. Lite olastisk för dagen. Den får idag för teknik och förmåga 7,8, temperamentet 7,7. Men som sagt, med utbildning och man kommer på det så kommer det bli bättre. Lycka till. Och det är 15.